Jag tycker själv att min styrka som sångerska är att jag har någon slags liksom egen ton sådär då. Och att jag alltid varit jäkligt noga med att inte härmas. Liksom, att försöka. Sen gör man det i en fall ibland. Liksom, här låter ball, hur gör man det? Och du har hittat din ton? Jag är på väg lite i alla fall tycker jag. Just den låten, den melodin och den sådär lilla sången har faktiskt är den en av de låtarna från skivan som har funnits längst. Idén har funnits ganska länge. Mary, Mary, quite contrary. How does your garden grow? Från början en engelsk barnramsa ur Mother Goose Nursery Rhymes. Och då när jag bodde då utomlands så gick jag några år i engelsk skola. Och så hade vi varje termin samt terminsuppspelningar ur någonting ur Mother Goose Nursery Rhyme. Och en gång fick jag vara Mary. Och då hade jag krinolin och bahut och vattenkanna. Och gick och vattnade mina små blommor. Så här, Mary, Mary, quite contrary, how does your garden grow? With silver bells and cockle shells and pretty maids all in a row, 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 pretty maids all in a row. Och var oerhört seriös, väldigt allvarlig. Så kom jag tänka på det här för ett par år sedan. Och tänkte på att för mig var den här väldigt glada och käcka barnvisan någonting sorgligt på något sätt. Jag vill inte tala om liksom vad, hur det ska uppfattas eller vad folk ska tycka. För det är liksom, det är den som lyssnars privilegium liksom. Jag kan bara göra det som jag har lust till liksom. Och gilla folk det också så underbart. Ett reportage av Anders Roslund.